Men tjena på er allihopa och välkommen hit till mig, Niklas Tarvainen. På den här kanalen så får man ju se lite allt möjligt. Ibland är det odling, ibland är det musik eftersom jag också jobbar som artist. Och ibland så är det lite snickringsprojekt och lite allt möjligt helt enkelt. Och däremellan också en massa personlig utveckling, vilket är någonting jag brinner för väldigt, väldigt mycket också. Idag så är det ju odling som står på schemat. Och jag har ju fått frön idag av Västansjögården. Och prenumererar ni inte på den kanalen så tycker jag verkligen att ni ska göra det. För att det är en kanal där det är både traktorer, lantbruk med nötkreatur och lite odling också. Ja, det är ju då Annie, min syster från Västansjögården, som har skickat lite frön till mig. Eller ja, jag var förbi henne och hämtade lite frön. Och jag har faktiskt inte ens kollat vad det är för någonting, så vi börjar där helt enkelt. Så det tycker jag att du ska ta och tumma upp och prenumerera på det här klippet. Prenumerera på klippet. Prenumerera på kanalen. Så gör vi. Och tumma upp klippet så rullar vi igång den här odlingsvideon. Ja, och vad är det då Annie och Västansjögården har sponsrat mig med? Jo, vi ska se här vad som står. Havana peppar. Bicunio. Bicunio, jag vet inte hur man säger det. Uttalar det. Sen har vi fått en annan chilipeppar, så då står det Del Cayenne, så det är ju härlig cayennepeppar helt enkelt. Och sen så är det bärpeppar, Nebalese Bell, en sötare chili. Och varför har de då sponsrat mig med chili? Jo, för att jag skulle ju så chili i min förra odlingsvideo, men jag hade ju glömt att köpa chili. Så att då hade de vägarna förbi helt enkelt och så kände de då för att sponsra mig med lite chilipeppar, vilket jag är oerhört tacksam för. Sen fick jag ju i den här lilla, det är som en godispåse det här, massa roligt. Sommarmorötter sponsrar de mig med och en hel del olika sättlök. Jag tror att det är allt från vitlök till gullök till rödlök. Men det är ingenting jag kommer ta hand om idag, utan nu blir det fokuset här på chilipepparn helt enkelt. Så vi börjar då helt enkelt med att lassa i lite jord i några krukor här så att vi kommer igång. Nu ska vi se här. Sådär, sådär. Så. Jag vet inte ens hur många frön det var varje, vi ska kika. Två frön av varje, ja, men det blir perfekt, då börjar vi där. Då ska vi se, det här var chilipeppar del Cayenne. Som jag fattar nu så ska ju de här inte alls ligga långt ner så där, utan de ska ligga väldigt, väldigt högt upp. Så, yes, det om detta. Ja, men då var fröna nedsatt och det är lika bra att märka upp det här medan man ändå kommer ihåg. Och som sagt, jag har ju klippt upp locket på ett smörpaket och gjort såna här remser av. Funkar helt perfekt att sticka ner i det här och märka upp sina plantor med. Så nu har jag dåligt minne här. Chili. Jag skriver chili cayenne på den där då. Chili. Och så stavar jag med ett L bara för det. Så, nu är det två L. Chili K-Y. Gud vad jag är dålig på att stava känner jag. Cayenne. Så, chili cayenne har vi där. Sätter vi den där. Så gör vi en likadan här då sen. Ta en liten större, den där var väldigt svår att skriva på. Nu stavar vi chili med två L. Chili A-Y-N-E. Wow. Jag klarar av att stava utan att titta på vad Annie hade skrivit för någonting. Så, chili cayenne redo där. Snyggt. Då tycker jag att vi kör på med nästa direkt. Och jag antar att det är två frön av den också. Då är det bärspeppar. Det låter ju ytterst spännande. Och egentligen så, ja, ni som såg min tomatvideo. Där sådde jag ju, vad är det, 10 planter av varje tror jag. Och det är ju så här att jag är egentligen inget sånt här jättechili-fan.
Utan jag, eller jag är inte jätteanti-chili heller, men jag äter inte så mycket chili att jag behöver så himla mycket faktiskt. Utan den mesta chilin, den torkar jag ju och så gör jag lite chili flakes på den. Så att ja, det blir nog bra. Så. Kör vi ett frö, så. Ett frö, så. Kanoners. Och så märker vi upp den då helt enkelt. Och vad har vi då? Bärspeppar. B-E-R. Bärspeppar. Nu måste jag skriva söt också. Då kommer jag ihåg det. Här flyger grejerna. Hej vilt. Så. Har vi den där. Så. Då har vi bärspeppar, vi har cayennepeppar och så kör vi då den sista här då som jag hade fått. Ett frö på varje där. Så. Så. Havanna-peppar. Det blir spännande att se vad det är för någonting. Havanna-peppar. Bär. Har vi dem där? Ja, men då så. Då har vi fått ner tre stycken olika sorters chili. Och då tänkte jag faktiskt ta nästa tips som jag också såg på Västansjögårdens kanal. Annie här hade ju fått det här av sin syster som hade byggt små drivhus själv genom såna här plastpåsar. Så man stoppar ner där. Minns jag rätt också så ska det vara en liten plast uppe på också. Så att hon har ju som byggt små egna drivhus av plastpåsar. Så jag tänker vi testar väl den metoden. Det kan inte gå mer än åt pipsvängen som jag brukar säga. Så. Jag kanske ska göra lite plats så man kan vattna dem där. Nu ska vi se. Med lite vatten på. En ganska bra kanna att vattna med det här. Det är inte så stark stråle på den. Vi ser om det blir lite fuktig jord där. Oj. Här ser jag ju fröet har stuckit iväg. Liten sån här klassiker. Att den åker iväg lite igen. Så, ner då. Så. Nu ska vi se. Så sätter vi lite plast. I botten också. Eller lite över där tills det har börjat kommit upp. Bara lite enkelt. Så där. Så man håller lite koll. Det var ju inget bra alls. Räcker med hälften. Tänker jag att jag tar en liten, vad heter det? Tandpetare och gör lite hål i. Så att växterna får lite luft däremellan i det här drivhuset. Så. Så där någonting. Oj, den där blir bra. Färdigt och klart. Jag tror att vi kan vika den där lite grann. Jag skulle ha haft typ en liters påsar kanske. Det hade varit lite lättare. Så, det ska bli spännande att se hur det här blir nu då. Jag är ju lite sen med att odla chilin i år. Och det är ju för att jag helt enkelt glömde att köpa chili samt att jag kom igång lite senare än tänkt med odlingen. Det jag har hört då är ju att man ska kunna, vad heter det, köra lite golvvärme. Och jag har ju golvvärme i badrummet här bakom mig. Och jag tänkte göra ett försök att ställa hälften av plantorna på golvvärmen ett tag. Och se om det här funkar. Och att rötterna liksom ska, ja men, bli stadiga rötter på ett helt annat sätt. Än om när man bara har dem i fönstret. Så att...
Jag vet inte om det här funkar, ingen aning. Har någon erfarenhet av det så tveka inte att kommentera i kommentarsfältet kring det här med golvvärme och driva upp växter. Oh! Just det, nu satte jag ingen plastpåse under. Oj, oj, oj. Nu börjar det bli blött på min bänk. Ja. Rädda det som räddas kan, det kommer nog gå bra. Oh, hej. Så. Så drar vi på lite plast där. Så, då ska vi se. Då vill jag ha så att jag har Havanna, chili cayenne. Så tar vi den där, den som ska stå i fönstret. Då ska vi se, då har vi två kvar. Bärspepparen här då. Se vad det blir av detta. Ja men sådär då, då har jag 6 stycken chiliplanter försådda. Och hälften av dem åker in i badrummet på golvvärmen. Och hälften av dem får stå i soligt fönster då. Så får vi se vilken av de här som tar sig bäst. Och hur mycket det här med golvvärmen och det hjälper till egentligen i den här processen. Helt nybörjare på odling, har inte så mycket erfarenhet. Ja, lite erfarenhet har jag. Jag har ju odlat förut på gården. Men som sagt, nu gör jag det ensam och får stå på egna ben. Jag lär mig hela tiden, jag experimenterar, kastar mig ut i sånt jag inte kan. Och som jag säger alltid, det kan inte gå mer än åt pipsvängen det här. Men vi hoppas på det bästa nu och ett bra chiliår. Hörrni, tusen tack för att ni har tittat på den här videon. Tumma upp och prenumerera för mer gårdsliv, musik, självutveckling, personlig utveckling kanske heter. Och mycket annat gött. Matlagning händer också här på kanalen ganska ofta. Tumma upp och prenumerera så ses vi i kommande vlogg eller videos. Så länge, ha det bäst. Hej då!